Nu. 1, 2. Hej! Vem ska nu ställa in en bilexplosion som vi inte har? Min pappa funderar på det. Och det var det inte igen. Vi är i alla fall inne i maj. För att det inte är det regnar. Ja, och klockan är vet jag inte. Och det är efter 5. Det är efter 6 000. Nej, jag tror jag inte. Det är väl regna. Vänta lite, jag kan kolla. Nu är min själ 18:12. Det vill säga 12 minuter över 6. 6 är 8. Kom Kainut, spel i spelet. 6 är 9. Det är alltid 6 när det gäller dig. Jag får inget. Och detta här är min rulltårta. För jag tycker det är överräknat att man inte skära den i skivor och bara gör en kulla. Och spara på disken. Och det är kafferoulad. Ja, det lät inte så jävla gott. Den är gay, säger hon. Ja, men roulad och remoulad är inte samma sak. Fast det står så på österrikiska. Okej. Tja, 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 tja.